Idag ska jag som meteorolog ge mig ut på tunn is. Havsis för att vara mer specifik. I och för sig kanske våra oceanografer skulle ta och kalla det för nyis. Ja. Oavsett, jag ska göra mitt bästa när vi pratar havsis på Bottenviken. Vilket är våran nordligaste havsbassäng. Och den brukar varje år bli helt istäckt. De förhållanden som krävs för att vi har en bra istillväxt är föga förvånande kyla. Men det krävs också lite längre perioder av svag vind för att isen ska i lugn och ro kunna ligga och tjocka till sig utan att hela tiden bli uppriven av härjande vindar. Och så här kan nyis se ut. Det är en tunn hinna utav nylagd is. Och om den under rätt förhållanden får växa till sig så kan den efterhand bli så kallad fast is som är förankrad i öar och land och har en ganska orubblig karaktär. Som Isabella, min oceanografkollega, så fint förklarade för mig så är ingen isvinter den andra lik. Och det är eftersom att isen beror på väderutvecklingen, vilket gör det hela spännande. För även om vi har en rivstart på isvintern, vilket vi hade den här säsongen i månadsskiftet november-december, så säger det ingenting om hur resten av säsongen kommer att ta och bli. För även om vi hade de här 2 veckorna nu i början på den här säsongen med 2-siffriga minusgrader så revs sedan istäcket upp av sydostliga vindar på Lucia. Och sen följde lite mildare luft vilket hämmade istillväxten. Därefter så tog det ett tag innan isen på Bottenviken började hämta sig. Och som vi ser här av den här animeringen så var det egentligen först framåt 13-helgen med sina vindsvaga och riktigt kyliga förhållanden som isen kunde börja närma sig centrala Bottenviken igen. Och den 10 januari, ja, då såg det ut så här. Och det var en riktig nagelbitare för våra oceanografer. Kommer Bottenviken att bli helt istäckt redan i början på januari? Frågade de sig. Ja, det är faktiskt ganska ovanligt. Vi behöver gå tillbaka 11 år i tiden för att hitta en isvinter där Bottenviken var helt istäckt så här dags. Och vi har dessutom den här isvintern lindriga förhållanden, så att kallas, så är det en lindrig isvinter. Och de vintrarna för 10-11 år sedan, det var svåra isvintrar och hade en mycket större isutbredning än vad vi har haft den här vintern. Så ja, det var spännande. Men vad var det egentligen som hände nu? Ja, vi kollar. Ja, det där hände ju. Och varför hände det? Jo, det var nämligen så att samtidigt som Bottenviken nästan var helt istäckt, då började Gyda, ovädret som drog in över Norge med rejäl kraft och även spillde över en del över Sverige. Det förde in kvällen den 10 januari, det här är 12:e då, men då kvällen den 10 januari så började det blåsa upp till en sydlig kuling på Bottenviken och därför så revs den nylagda isen upp. Sen så började vinden vrida om till väst och då tänkte jag att vi skulle ta och kolla in på hur det utvecklade sig. Ja, då kan det bildas någonting som kallas stampisvallar utanför den finska kusten när vinden ligger på ifrån väst. Det innebär att den här drivande isen ute på centrala Bottenviken driver in emot den fasta isen i kustbandet och sen så växer den på höjden. Eller ja, egentligen på djupet. Den kan nämligen, precis som isberg, sträcka sig åtskilliga meter under ytan. Och den kan vara svår ens för våra isbrytare att rå sig på. Nu tänkte jag att vi skulle kolla till sist på isläget just nu. Det här är en karta från gårdagen som visar att vi inte har någon istäckt Bottenvik i nuläget. Och prognosen den har också länge varit tråkig för isfantaster med milda perioder som tidvis hämmar istillväxten. Men från idag och in under helgen så kommer faktiskt istillväxten här på Bottenviken att öka. Och sen i början på nästa vecka så väntas ett högtryck växa in. Och högtryck karaktäriseras ju av svaga vindar. Och det är dessutom ett högtryck med kylig luft. Det är med andra ord perfekta förhållanden för att Bottenviken nästa vecka skulle kunna växa igen. Men om det blir så, det får vi se.
Ni kan hålla er uppdaterade på isläget in på www.smhi.se. Klicka in på väderobservationer och där under så finns det is till havs. Så,